ett tiotal personer på platsen. Kring honom några personer hade anslutit. Inga tillhyggen ska används, säger polisen. Polisen kom till platsen och höll förhör med mannen, men patrullen kunde inte lokalisera några misstänkta personer. I ärendet och inga vittnesmål. Det finns heller ingen gripen. Det förelåg inget ambulansbehov, men mannen fick vissa skador i ansiktet och upplevde smärta. Polisen kom till platsen och höll förhör med mannen, men patrullen kunde inte lokalisera några misstänkta personer. Platsen och höll förhör med mannen, men patrullen kunde inte lokalisera några misstänkta personer.